Sådär, jag ska visa er hur man använder nail art, Conard, deras stämpelplattor. Man har en stämpelplatta med olika bilder på. Man har en skrapa för att skrapa av överflödigt lack. Och man har en stämpel för att stämpla lacket på nageln. Man kan använda Conards egna nagellack. De är givetvis bäst, men det funkar med vanliga nagellack också. Det viktigaste är att, det är mycket färg i dem, att de täcker på första lagret. Det funkar det bra att stämpla med. Så börjar man måla nageln i vilken färg ni nu vill ha. Sen tar ni nagellack. Målar i på stämpelplattan. Skrapar av med skrapan. Stämplar med stämpeln. Och stämplar sedan på nageln. Så har ni motivet på nageln. Ser du? Håll den stilla en stund så tror jag den. Nu. Så blir det enkelt, smidigt.